Jag jobbar som trafikingenjör och heter Sara Hesse. Vad är det för typ av projekt som du jobbar med? Det är väldigt blandat just nu. Det är, eftersom vi växer så är det många stora projekt på gång. Så bland annat jobbar jag med något som heter Karlstadstråket. Vi vill testa att göra kollektivtrafiken snabbare på en sträcka genom stan. Då håller vi på att ta fram skisser och ritningar på hur man ska bygga så att bussen får prioritet. Sen jobbar jag också med allt som rör hastigheter, trafiksäkerhet, gång och cykel. Och just nu är en hastighetsöversyn på gång. Att vi kommer föreslå sänkningar, att det blir 30 bostadsområden till exempel. Vad skulle du säga är det bästa med ditt jobb? Det är nog att det är så varierat. Att man är med där det händer. Vi planerar för framtiden och man är en del av människors vardag. När de rör sig till jobbet, på om de går eller cyklar eller åker buss, så är vi liksom, har vi varit med och planerat detta en gång. Det krävs ju flera personer nu som jobbar inom det här området. Vad är det de kommer jobba med? Man kommer få vara delaktig i exploateringsprojekt, alltså när fastigheter ska byggas nytt och hur vi ska utforma miljöerna kring dem. Man kommer få jobba med åtgärder för gående cyklister, hur vi ska dämpa farten till 30 genom olika åtgärder. Man kommer vara med ganska mycket i rita och skissa skedena och möta medborgare med synpunkter och den typen av arbete. Om du skulle prata med någon som skulle vara intresserad av att jobba här, vad skulle du lyfta fram då? Det är så mycket som händer och vi står inför alla utmaningarna och vi kommer få behöva tänka nytt och vara modiga och vara kreativa. Och det ger ganska stora möjligheter att göra det, tror jag. Vi har ekonomiska resurser och nu behöver vi bara fler som kan hjälpa oss.